en spännande utmaning. Fördomar. Möjligheter. Jag tror att det är en barnfamiljs dröm att kunna ha tillgång till skola, service, affär utan att sätta sig bil och åka iväg någonstans. Ja. Nära många kvaliteter. Mångkulturellt, men sorgsligt nog väldigt segregerat. Men det kan förbättras. Mycket grönt och träd och buskar och fint, så tycker jag. Väldigt variationsrikt, väldigt många olika delar som kan vara lite svåra att hitta i, men som rymmer jättefina kvaliteter med fantastiska grönområden och så nära allt som finns i stan i övrigt. Noltorp är en mångfacetterad stadsdel. Det byggs på 60-talet och då tänker man faktiskt på att integrera mellan verksamheter och bostäder, och sen bostäder av olika slag. Mm. Men det kanske har stått still sedan 60-talet, så det är ett av, inte problemen, utan en av utmaningarna för framtiden, hur vi gör detta 2010-tal, 2020-tal. Och det är en utmaning faktiskt.